ganska liten så. Nu hörs jag. Ja, jag jobbar alltså på Stockholms universitet, Stockholms Chile Center. Och jag tycker det är jättekul att göra såna här saker, för då kan man gå direkt till det som är samhällsrelevant. Och, men jag ska ändå ge lite gärna teori bakom nationalekonomi, men jättelite. Men jag är gammal student på Ultuna, Lantbruksuniversitetet. Och där var jag en sån som ville rädda världen till våra professorers fasa. Men nu har jag studenter själv och de vill rädda världen också. Och det är till stor glädje, för jag tycker att det var som annars på universiteten om man inte vill förändra samhället till något bättre. Och det vill ni också göra, antar jag. Det är därför ni är här. Ni vill lära er nya perspektiv. Hur ser nationalekonomer på det här med hållbar utveckling? I alla fall vissa nationalekonomer. Jag är inte direkt kanske representativ för nationalekonomi. Men jag har en sån utbildning och agronomutbildning och forskat på Stockholms universitet ett tag. Och det här är mina frågor som jag brinner för. Vem vill ha ekonomisk tillväxt? Det är en bra fråga. Kan vi se om vi kan göra så här. Jag ska ge en makroekonomisk världsbild. Se hur ser världsbilden ut som många nationalekonomer får. Prata om global risk. Global risk som är då världsekonomiskt forum. Deras världsbild, de ser på den med hot. Hoten och utmaningarna. BNP, det är förenat med hållbar utveckling. Och sen lite begrepp här. Decoupling och rekyleffekten ska gå igenom vad de betyder. De är väldigt, väldigt viktiga. Och så grön ekonomi, vad är det för någonting? Det är en stor fråga. Och hållbarhetstransformation. Hur ska vi göra då? Ja, och jag har hört att det ska vara en timmars föreläsning och en halvtimmars frågestund. Så vi gör väl så. Varför är många politiker och ekonomer så besatta av ekonomisk tillväxt, alltså BNP? Det är ju så att öka BNP, det är ju öka skatteintäkter och då blir det mer reformutrymme för politiker. Och det är kul. Och som nationalekonom får man lära sig att varje frivillig marknadstransaktion ökar välfärden. Hur går det till då? Ja, om jag köper en cykel från Per här, Per Ritting från Ingenjör för miljön. Om jag köper hans cykel på 2000 kronor, då tycker jag att jag gjort det bra, att det är bättre. Jag byter min 2000 kronors lapp till en cykel och jag är nöjd. Och han får sig 2000 kronor för sin cykel, då är han också nöjd. För bägge har vetorätt. Så om vi har en marknadstransaktion så är bägge minst lika nöjda efteråt som vi var innan. Det betyder att för varje gång som du handlar någonting så ökar mängden nöjdhet. Alltså mängden nytta ökar samhället ju mer vi handlar med varandra. Så det är någon sorts grundvillkor och det bygger på att vi är fria, självständiga individer som då köper och säljer saker och varor och tjänster till varandra. Det är därför som många ekonomer tycker att det är bra när BNP växer. Det betyder att fler och fler transaktioner. Och det är bra. Men samtidigt säger nationalekonomerna så här. Att fritid är också välfärd. Fritid är också nytta. Nu använder begreppen välbefinnande och livskvalitet som synonymer. Det är inte riktigt synonymer, men man kan säga så att det nationalekonomi går ut på det är att maximera individernas nytta. Man tänker sig att vi individer har någon sorts nyttofunktion. Vi tycker det är bra med det och det och det och det och det. Och ju mer vi får detta, desto större är vår nytta. Det är den amerikanska utility. Så vår utility-funktion ökar med det som vi vill ha. Så nationalekonomi handlar om att ge folket det folket vill ha. Och ju större efterfrågan folk har på olika saker, desto mer ska ekonomerna se till att de får de här sakerna. Så om du vill ha en fossilbil, om du vill ha slösaktiga grejer, då ska vi ge dig de här sakerna. Då är det som effektivt, samhällsekonomisk effektivitet. Men om du vill ha istället en elbil och du vill ha ett resurssnålt samhälle, men då är det som du ska ha. Så nationalekonomin har sin grund i en väldigt demokratisk, individbaserad nyttofunktion som ska tillbeställas. Då frågar jag dig så här, jag frågar er så här, vad är livskvalitet för dig? Och sitt en stund med din granne, bara 2 minuter och prata om vad är det för dig? Vad vill du öka? För vad är livskvalitet för dig? Och vad behöver du för någonting i ditt liv? Okej, 2 minuter med grannen.
Natur, miljö, vatten och sånt. Utbildning, bekvämlighet, alltså konsumtion också. Och självförverkligandet genom både arbete och fritid. Faktum är lekfullheten med också, idleness, att vara helt lättja och sånt där också med. Gynnas allt det här av ökad BNP? Nej. Nej, inte riktigt då. Men en del saker gynnas kanske. Det är utbildning, det kan gynnas, det går mycket hand i hand. Någonting mer som gynnas av BNP? Konsumtion, ja. Det är ungefär samma sak. Ja. Får jag fråga dig? Om du tog det här med cykeln, eller om du köper en second hand-cykel, ja. Påverkar det BNP eller är det bara fall? Det gör faktiskt det också. Sina 2000. Ja, men de skattar också. Jo då, men de köper second hand på en privat så påverkar det inte BNP. Men köper på Myrorna eller Stadsmissionen så gör det. Ja, så min poäng är att nationalekonomi är egentligen om de här sakerna. Men av en sorts konstig anledning så tycker många att det är svårt att mäta kärlek. Hur ska man göra det? Det är svårt att mäta relationer, familj och vänner. Vad är lättast att mäta? Pengar, konsumtion. Så det är, alltså, det är faktiskt rena metod. Ja, det känns så simpelt där att säga och erkänna. Men det är mycket metodologiska skäl som gör att ekonomer tenderar att fokusera på det som går att mäta. För då blir det liksom inte vetenskapligt. Annars blir det allt för filosofiskt. Den första ekonomen hette Adam Smith. Han var professor i moralfilosofi.
Så nationalekonomi är en moralfilosofisk vetenskap som handlar om hur ska vi människor få det bättre genom att organisera oss bättre och producera, konsumera och ha bra liv och så vidare. Det handlar om att få det bättre. Men när vi ska bli vetenskapliga så ska vi mäta någonting. Och då mäter vi konsumtion. Eller från ett sådant sak som att hur mycket tycker du att det här är värt? Om det handlar om rent vatten. Hur mycket tycker du att det här är värt rent vatten? Jaha, så mycket. Och så lägger upp alla människors betalningsvilja, hypotetisk betalningsvilja, till en sorts hypotetisk efterfrågekurva. Så vi kan likna den marknaden. Så vi kan få in en del saker där även natur då, med våra metoder. Men vi kan aldrig finna saker som framtidstro och fred och kärlek och sånt. Men egentligen, det är det som är målet nationalt. Så det är en fin vetenskap i grunden, men man har passat en del mätproblem och missat en del saker, och då blir det mycket att man passar på det här att vi ska öka våra transaktioner. Men i själva verket så är det här som är utmaningarna i nationalekonomin idag. Det finns två mål för hållbar utveckling. Det ena är att vi ska ha ett högt välbefinnande. Och alla människor har inte nått upp till det här golvet. Det kallas för social foundation. Så det människor har för lite, det är för lite equity, för lite jobb och gender equality, alltså jämställdhet och sånt, och hälsa. Så vi har inte ens nått upp den här nivån. Vi befinner oss fortfarande här inne och skvalpar. Så först måste alla människor upp den här nivån, en sorts basbehov. Och det handlar mycket om jämlikhet, att alla kommer upp hit. Så det är någon sorts jämlikhetsmål. Och sen ska vi som samhälle inte gå förbi den här miljötaket. För då, liksom, då slår vi ut och bryter taket och så blir det massa problem med miljön. Så det är två mål, livskvalitet och att vara resilienter. Resilient betyder en sorts motståndskraftig och återhämtningsförmåga. Så att när vi nu slår i taket här ibland och det blir lite miljöproblem sånt, då ska naturen vara stabil och kunna återhämta sig och reparera sig själv och så vidare. Med vår hjälp förstås. Vi kan hjälpa till som ozonlagret. Det är människor till genom att vi stoppar freonutsläpp. Det kanske ni minns. Massa freonutsläpp som var på 80-talet. Så slutade man med det. Och så kunde man hjälpa till att lagra det här ozon, alltså ozone depletion. Så det är utmaningarna. Att våra ekosystem ska leverera massa ekosystemtjänster och klimatnytta och sånt. Ekonomi är inget mål i sig själv. Vi ser ofta att ekonomi är det tredje målet. Men det är det inte. Det är en fallacy. Det är en felaktighet. Det är en myt. Det finns bara två mål. Sociala mål, livskvalitet och ekologiska mål som är våra själva grunden för alltihopa. Ekonomi är ett mycket viktigt verktyg. Ett instrument för att nå de bägge andra målen. Och problemet väldigt kortfattat i vår tid är att vi har gått medlet blir mål. Alltså ekonomi som är medlet har blivit ett mål. Så BNP är själva en sorts överordnat mål i vår politik. Medan fundamentet, alltså naturen, har glömts bort. Det är någon annan sorts extern effekt, någon extern kostnad. Någon sorts allmän tillgång som inte vi ska bry oss om. Så, här. Så det är det som är felet. I en mening. Att medlet blir mål och vi har glömt bort fundamentet för vår välfärd. Det vill säga naturen. Och allting som naturen förser oss människor med. Ska vi se hur det ser ut i läroböckerna då? Så här ser det ut för 60 år sedan. När vi startade med den neoklassiska miljöekonomin. Med hushåll och företag. Och hit går liksom arbetskraft och kapital för att investera. Hit går löner. Och lite trevligt cirkulärt sammanhang. Men om vi ska ha en mer realistisk bild på en ekologisk-ekonomisk bild över ekonomin. Då måste först lägga till obetalt arbete från framförallt föräldrar som uppfostrar barn. Det är det absolut viktigaste arbetet i hela ekonomin. Att vi blir människor som är sociala, trevliga, stabila, kan samverka med andra människor i samhället, lösa problem och bli helt enkelt duktiga samhällsmedborgare. Det är väldigt mycket värt för samhället att vi tar vår roll som föräldrar på allvar. Vår roll som förälder på allvar. Och det är helt obetalt. Det måste ingå någonstans. Och så finns det då, rule of law betyder rättsstaten. Rättssäkerhet, demokrati. Frihet, rättvisa, goda regelverk. Om vi inte har det så har vi ingenting. Då blir det ju vilda västern liksom.
Det blir bara, det blir ju helt, det bara se på. Det var en, det var någon statsvetare som hette vår Rothsteins kompis i USA, Putnam, som studerade norra Italien och södra Italien. Hon sa att skillnaden mellan norra Italien och södra Italien, norra är blomstrande ekonomi och södra är, ja, inte alls. Och det beror på att de inte har just välfungerande regelverk i södra Italien. Var de istället där? Och maffian, och den är extremt ineffektiv. Man måste hålla på och muta folk hela tiden för att få något gjort. Så det är väldigt dåligt för ekonomin. Så måste också beaktas inom nationalekonomin. Och sen har vi då det här fundamentet, biosfären, som är själva grunden för allt. Det är också massa obetalt arbete från ekosystemen, som ger oss massa ekosystemtjänster och naturresurser. Och sen har vi då till slut då, den termodynamiska verkligheten med solen som går in och så värmen som går ut. Måste också hantera det. Det här är en vettig, en mer realistisk nationalekonomisk makrobild. Så här ser ekonomin ut. Men hur ser den ut i läroböckerna idag då? Fortfarande så här. Och det, problemet här är att morgondags ekonomer får inte en adekvat träning i ens dagens problem. Det är inte morgondags problem jag pratar om, det måste vara dagens problem. Så nationalekonomiska studenter får inte en adekvat träning. När de kommer ut i arbetslivet så säger deras arbetsgivare som kanske är på Electrolux eller till och med Volvo. Så, men du kan ingenting om det här, termodynamiken. Nej, jag tycker inte lära oss som nationalekonomikstudent. Okej, men kan du det här med liksom triple bottom line åtminstone? Eller vad säger man? Corporate social responsibility. CSR. Ja, allt det här med vad företaget tänker för hållbarhetsstrategier. Nej, det kan jag inte heller se studenten. Det är pinsamt. Så när vi har seminarier på Stockholms universitet med näringslivet, så säger då direktörerna från olika företag och myndighetspersoner att kom igen, vi får skärpa det här. Vi behöver studenter som har läst nationalekonomi, företagsekonomi, som kan dagens verklighet. Jaha, men ska man inte bara lära sig producera och konsumera? Nej, inte riktigt. Det räcker inte. Om jag ser till hur ser den globala eliten ut? Globala eliten är som också träffas i World Economic Forum i Davos varje år. De gör en riskkarta varje år. De intervjuar olika personer, både från akademin och från näringslivet och så. Och ser vilka de värsta riskerna när det gäller sannolikhet och vilka effekter de får. Det är de som är längst upp till höger. Det är de värsta riskerna. Om vi kollar på dem, hur de ser ut, de värsta nio, så är faktiskt 7 av de 9 är ekosystemrelaterade. Det handlar om extrema väder, alltså klimatförändringar, naturkatastrofer, ett misslyckande att möta klimatförändringarna med både minskade utsläpp och anpassa sig till detta, vattenkris, biologisk mångfald, andra miljöproblem och matpriser och matkriser som följer av en torrare värld och klimatförändringar. Så 7 av de här 9 är alltså, har med ekosystem att göra, med hållbarhet att göra. De är inte dumma. Alltså våra globala ledare och finanseliten, företagseliten, de fattar det här. Och det var 2011 som de fick liksom en sorts inlärningskurva. För 2011 pratade man mest om att det är så synd om kinesisk ekonomi. Kinesisk tillväxt är för liten. Och vi har asset price collapse, alltså fastighetspriserna sjunker här. Så har man här liksom ganska, och så oljepriserna stiger, usch vad hemskt. Så det var vanliga saker som man tänkte fram till dess. Och här hände någonting, inte vet jag vad som hände, kanske ni vet. Om det var liksom någon sorts IPCC-rapport eller om Johan Rockström var i Davos eller vad som hände. Liksom. Men 2011 pratade alla om meteorologiska katastrofer, hydrologiska katastrofer, biologisk mångfald och en gång till klimatkatastrofer. Vad hände egentligen? Det är någon sorts aha-upplevelse. Eller var det socialt acceptabelt inom överklassen att prata om klimatfrågor? Så det här är vad hela världen snackar om sedan 2011. Jag har en karta här som är, jag kallar det för slutet på den nyliberala epoken och början på den biosfärepoken. För nu börjar vi förstå att vi människor är jätteberoende av naturen och ekosystemen och allt det som vi får av detta. Och ett stabilt klimat. Det ser likadant ut här fram till 2018. Det är väldigt mycket grönt, väldigt mycket
klimatförändring, vattenbrist, biologisk mångfald och ojämlikhet. Civil income disparity är toppfrågan. Så även våra rikaste människor på jorden bryr sig om, ja, de faktiskt bryr sig om på något sätt, kanske rädda för revolution. Så de här frågorna är jättestora internationellt. Det är inte så att det är Trump som styr världens agenda. Trump är bara en liten tillfällig pajas. Men om vi pratar om världseliten och den globala makthavarna, så är det de här frågorna som gäller. Så det finns en seriös diskussion, så vi behöver inte lägga tid på att övertyga våra ledare i politiken, vare sig det är Sverige eller Europa eller resten av världen, om viktiga frågor, för det fattar de redan. Det de inte förstår, det är hur ska vi göra nu då? För om vi tar det här på allvar, då kanske tillväxten minskar. Shit. Och som tillväxten minskar, då har folk inte arbete. Om folk inte arbetar, vad händer då? Då blir det social oro. Och vad händer då? Då blir folk på gatorna och protesterar mot höjda livsmedelspriser som man inte råder leva. Och bensinen går också upp i pris och så vidare. Det är massor med kriser just nu i Chile och ja, Venezuela och Ecuador och Indien och allt möjligt. Som beror på de här sakerna. Att när tillväxten minskar och när priserna ökar på bensin och annat, då blir har folk inte råd. Så politikerna är en rävsax. Om man ska införa en sån här miljöagenda som innebär att vi får mindre ekonomi, kanske krymper, då blir det ju kaos, eller hur? Eller? Så skiftet skedde alltså 2011. Och ja, tillbaka här. Och jag menar att idag har vi kommit bort oss. Vi har liksom låtit målet bli mål och glömt bort fundamentet på vår välfärd. Men den som nu vill öka BNP måste samtidigt visa att miljötaket inte överskrids. Så det är en öppen fråga, tycker jag. Om man kan ha, här är liksom hållbarhet, tack vare en hållbar utveckling. Och det kan liksom innovationer och vi kan liksom köpa och sälja varandra. Och vi kan liksom ha en ekonomi här mellan den och den. Det måste ha en ekonomi som är minst så här stor. Så alla kommer upp till den här nivån. Och få mat och husrum och ett meningsfullt liv och så vidare. Det kostar på en del. Och så ska vi inte gå över den här gränsen. Så vi kanske kan ha tillväxt här, om det är en smart tillväxt, eller vad säger ni? Kan ha en smart tillväxt? Men då får vi de visa det, de som vill ha en smart tillväxt. För de som ska visa att en smart tillväxt kan hållas inom gränserna här. Det är inte jag ska visa det. Men de som vill ha en tillväxt måste visa, tycker jag. Det ska vara någon sorts examensprov, tycker jag, för finansministerna. Att de måste visa för hållbarhetsministerna att det här funkar. Vi känner till de här 17 målen som vi är överens om. De är väldigt fina på många sätt. Om vi når mål 1-7, då har vi nått alla sociala mål som vi behöver nå. Har vi ingen fattigdom kvar. Och då behöver vi ingen tillväxt längre, eller hur? Så når vi 1-7, då behövs det inte 8. För 8 här, det är den som är ganska knepig faktiskt. Om man säger att man ska ha ekonomisk tillväxt, och säger att strunt i det. Det är inget mål i sig självt. Om vi når 1-7, då har vi nått allt om alla sociala frågor som vi behöver nå för att ha ett bra liv, livskvalitet. Vad ska vi då med tillväxt till? Så tillväxt är bara ett medel som är absolut nödvändigt. Om du startar som ett fattigt land som Bangladesh, då kan du inte lösa dina problem. Du kan inte få bättre skola, utbildning, hälsovård utan tillväxt. Men tänk efter, vad är målet och vad är medlet? Målet är ju bättre hälsa, sjukvård, bättre utbildning och så vidare. Och då blir det bara av farten blir det ekonomisk tillväxt. Det som är Sverige för 100 år sedan. Ingen sa, ja nu ska vi ha tillväxt. Så för resurser på en bra skola och bostäder och sånt. Nej, man sa, nu ska vi ha bostäder, skola, jämlikhet, rösträtt. Och sen när vi börjar organisera oss och göra bra saker, då blir det tillväxt. Det är svårt att undvika tillväxt när man startar från en väldigt låg nivå, helt enkelt. Men Sverige, som nu har startat på, som är på en ganska hög konsumtionsnivå, behöver vi tillväxt? Ja, i alla fall, det är en svår fråga. Men kommer ni till det snart här igen. Så här sa man på en stor världsassessment, alltså en stor undersökning globalt om ekosystemet. Det går att vända den pågående utarmningen av ekosystem. Och samtidigt ge människor det folk vill ha för mat och husrum och rent vatten och konsumtion och sånt.
det går. Men det kräver betydande politiska och institutionella, alltså regelverksförändringar. Det var den goda delen av nyheten. Det andra, men dessa lyser med sin frånvaro idag. Det är så typiskt forskarrapport. Man säger så här, ja, vi kan lösa problemen här om ni politiker lyssnar på oss forskare. Så det går att lösa det, men det händer inte. För att politikerna sitter fast i någonting. Och det är inte så lätt kan säga om man var politiker själv. Vad skulle du gjort om man var politiker? Bara säga, ja men nu ska vi göra det här. Jaha, och så kanske tillväxten minskar. Och så får du kritik för att du har skapat en massa arbetslöshet. Så det här är någonting som du funderar på sen, ja, hur vi ska göra liksom. Sådana här reformer som vi behöver göra skulle ändra på alla marknadspriser. Det tog ni in på det stora skattepriset för dåligt. Och det gör att plötsligt blir det mycket enklare och billigare att leva hållbart. Och mycket dyrare och svårare att leva ohållbart. Och det är bra, eller hur? Det ska inte vara så att var och en av er ska gå hem och tycka, alltså jag borde inte flyga. Jag borde minska min konsumtion fast den är så himla billigt att flyga. Det är så himla billigt att köpa billig mat i affären. Jag bara köpa kravmärkt och rättvisemärkt mat. Men då säger jag, varför ska just du ta ansvar för detta? Varför kan man sälja mat som förstör klimatet, mat som förstör jorden i affären? Varför ska det vara du och jag som konsumenter, enskilda, ska bestämma om vi ska förstöra naturen eller inte förstöra naturen? Det borde ändå vara någon sorts skatt eller förbud mot dåliga produktionsmetoder. Så att det bara finns rättvisemärkt och kvarmärkt kaffe och bananer. Ska jag behöva välja? Idag vill jag ha lite mer hållbar värld. Jag köper rättvisemärkt och kvarmärkt. Idag är jag inte så intresserad av det tid med hållbarhet. Jag köper det som är billigast. Det är så vi ska ha det. Att makten ligger på varje konsument. Att kunna välja det som billigt och därmed välja det som ohållbart. Nej, så vi behöver alltså regelverk här. Vi behöver en sorts gemensamma regelverk som är på en bra, saklig basis som visar vad det faktiskt kostar för planeten att vara billigt som möjligt. Liksom. Det var också en del ekonomer med på den här assessmenten, undersökningen, och som sa liksom att ekosystemtjänster, det vi får från naturen, likväl oljereserver och sånt, så är det kapitaltillgångar. Det här ger oss massa välfärd. Och BNP beaktar inte en utarmning av det här kapitalet. Så vi kan lägga ner skogen och fiska ut fisken och söka BNP. Vad bra, säger det. Men vi är inte bara tömt våra fickor på resurser. Så BNP är ganska primitivt mått på välfärd. Och det här förstår varenda ekonom. Så det är inte kontroversiellt att säga att BNP är ett dåligt mått på välfärd, faktiskt. Det är inte kontroversiellt. När man säger det så säger folk, ja, men det visste jag från början när jag var student. Det blir inte nytt. Nähä, men då är det fortfarande på maximera BNP. Politikerna vill ha det så. Så det är en sorts, man följer ifrån sig som ekonom. Men det finns faktiskt ekonomer som själva verkar för att stärka BNP. Så det är ekonomer ganska kluvna för de här frågorna. En slutsats är att öka BNP kan vara oekonomisk. Det vill säga marginalkostnaden av öka BNP är högre än marginalnyttan. Vi får en viss nytta när vi ökar konsumtionen. Men det kanske är ganska lite nytta för när vi redan har ganska gott ställt som global medelklass. Eller till och med överklass. Så när vi ökar vår nytta lite annan så kanske det sker till priset av en stor kostnad. Någon annanstans långt bort än en gruva som gräver upp olika metaller och sånt. Ja. Långt bort finns det några kanske urfolk som lider av gruvdrift någonstans utan större hänsyn till människor och natur. Och det är priset. När jag köper min mobiltelefon eller min laptop så finns det massa, en global kedja av leverantörer som bidrar till det här materialet. Och en del saker var inte så hållbara. Och det syns inte i priset idag. Så det måste vi ändra på. Om man tänker sig ett annat välfärdsmål, ett index av sustainable economic welfare. Som Herman Daly och John Cobb har utvecklat. Då beaktar man istället för BNP, det är först det BNP per capita och sen en massa plus- och minusposter. Man lägger på saker som är bra, som ni nämnde förut, där med rent vatten och god hälsa och sånt. Och så drar man bort det som är stress och kostnader för pendling, kostnader för progress indicator.
Och det ökar inte längre i USA. Det stabiliseras någonstans på 1780-talet. Medan BNP fortsätter öka. Så BNP är den här översta linjen. Och det andra är någon sorts index, hållbarhetsindex. Och det här följer mellan den och den grejen. Här tar man också hänsyn till klimatfrågorna som är väldigt svåra att uppskatta. Och risken för kärnkraftsolyckor. Så den är ännu lägre än den här. Men det är mycket osäkerhet i den. Så man finns två kurvor. Om man gör det här för Sverige så är det likadant. BNP ökar fortfarande. BNP alltså GDP. Medan index för välfärden inte ökar så 1980. Och andra länder som Holland eller Nederländerna och Storbritannien likadant. Det minskade fast 1980. Så frågan är så här. Har välfärden redan pikat? Får vi inte bättre nu längre? Vi som bor i de rika länderna. Och då säger en del att nu växer. Visst, det kommer större konsumtion. Vi får finare datorer, mobiltelefoner. Så lite pluskanten, eller hur? Det är kul med prylar. Men vi får sämre hälsa, lite sämre folkhälsa med mycket mer stress. Och framförallt så blir naturen sämre. Så frågan är, om man lägger upp de sakerna så kanske det faktiskt minskar lite grann. Det här är ett välfärdsmått. Om man ser till att man mäter konventionellt, det som regeringen ofta brukar skryta med, det är att BNP ökar. Den blåa linjen här, BNP ökar. Inflationsjusterat, så den är ju som, den blir rikare. Liksom. Vi har större boendeyta, fler prylar, bättre bilar som släpper ut ännu mer avgaser. Utom Per som har en elbil då, han släpper ut ännu mer avgaser. Och så minskar ändå utsläppen. För att vi har lyckats stänga ner en del smutsindustri, vi har en del innovation. Tack vare bra miljöregleringar så har vi lyckats minska utsläppen. Så det här är de lågt hängande frukterna. Minus 23%. Och det är inte dåligt. Men det mäter inte allt. Det mäter inte import. Alltså vår importerad konsumtion. Mycket från Kina, även Tyskland och Nederländerna. Som har mycket, mycket kolkraftverk i sin energimix. Om vi beaktar all den kolkraftverk som blir gjord för att tillverka de saker som vi importerar i Sverige. Så drar man bort det som vi exporterar, mycket skogsvaror. Men det är nästan bara förnybara energi som vi använder. Så det är ingen större utsläpp. Så vi får mycket mer större utsläpp om vi beaktar konsumtionen istället för produktionen. Om vi ska beakta flygen så är det ytterligare 1 ton per person som ska lägga på här. Det ingår inte. Men framförallt tycker jag att det här decoupling, det begreppet, decoupling betyder alltså att någonting ökar och någonting annat minskar. De frikopplas. Så decoupling är bra om man tycker att det är bra att någonting ökar här och det är bra att någonting minskar här. Då är decoupling ett positivt begrepp. Och det är det. Så decoupling är som ett positivt begrepp, men det förstärker ju idén att BNP är bra. För decoupling används alltid i BNP-termer, att BNP ökar medan det som är dåligt med miljöförstöring, naturresursanvändning minskar. Så begreppet decoupling som ni kanske hör ibland, det antar att BNP-ökning är bra. Då skulle jag säga så att decoupling vore bra om det som ökar var någonting ett bra mått för välfärd. Alltså inte BNP. Utan istället, vadå? Något välfärdsmått. Då vore decoupling intressant. Man pratar om att välfärden skulle öka, alltså livskvaliteten. Eller nyttan när man mäter det här. Det som ni pratar om, rent vatten, ren luft, det är meningsfullt, roligt vad det också skulle vara. Det ska öka här. Och det som är tråkigt och ohållbart, det ska minska. Då är decoupling ett bättre begrepp. Så nästa gång som du hör om decoupling, så kan du fråga personen, jaha, men vad är det som ökar i decoupling? BNP såklart. Jaha, är du säker på att det är bra då, att BNP ökar? Vadå? Vad menar du då? Ja, det finns en stor diskussion bland nationalekonomer om att BNP är ganska dåligt välfärdsmått, kan man säga då. Så det är inte kontroversiellt. Det är ganska liksom... Ja. Åtminstone bland akademiska ekonomer så är det helt okontroversiellt. Men även på Konjunkturinstitutet, om man pratar med regeringsekonomerna, så säger man att det är klart att vi vet att BNP inte är ett bra mått. Men varför använder ni BNP hela tiden då? Ja, vi är vana vid. Det är mer en sorts intellektuell slapphet faktiskt. Även EU har minskat sina utsläpp väldigt mycket. 22%. Det beror mycket på den tyska återföreningen. Att muren föll 89.
Och att många östeuropeiska länder har fått en mycket mer effektiv bilfabrik och en effektivare energisystem och så vidare. Mycket slöseri var det på, under Östeuropas tid. Så det här är low hanging fruits, alltså lågt hängande frukter som är taget. Med effektivisering, med traditionell miljöpolitik har vi lyckats ta bort massa dåliga saker och minskat utsläppen ganska mycket. Så det är bra, en applåd. Men det räcker inte. Och sen 2014 så hittar vi inte längre några lågt hängande frukter. Och då säger jag så här, då måste vi plocka de högt hängande frukterna också. Och det är dyrt. Det är sådana här carbon capture and storage. Och hur smart är det att ha en massa okynnesanvändning av, kol, av olja och kol för att sen ha en dyr teknik för att få tillbaka molekylerna på marken? Kanske är det lite smartare faktiskt att beskatta kol och olja ännu hårdare. Och förbjuda det i bilar och så vidare. Så att du får en rejäl minskning. För det är väldigt dyrt och svårt att få tillbaka det i marken sen. Så vi har plockat de lågt hängande frukterna och nu sedan 2014 så ökar utsläppen koldioxid och växthusgaser i Europa. Och det här är ju pinsamt för EU som ska vara som framgångssaga. Och vi är ju hjältarna tror vi när det gäller klimatpolitiken. Och ser vi inte längre det. Det är jättebesvärliga fakta. Så jag många personer har tappat tron på att vi kan klara det här. Och jag säger bara att nej, vi går fortfarande klara, men det krävs helt andra ekonomiskt tänkande. Och bort från den här tillväxtfokuseringen. Sen slutar vi att prata om konsumtionsrelaterade utsläpp av växthusgaser per person. Det ligger tyvärr stabilt på 10 ton per person. Och 1 ton här är alltså flyg, internationellt flyg. Det ingår inte i de här beräkningarna som vi visar här. Här ingår inte internationellt flyg, så därför ser det bättre ut. Jag ska snart visa siffror på det också. Ja, så här är de siffrorna som ofta Naturvårdsverket brukar använda. Och det här kanske som handlar om svenskarnas livsstil. Då är det här som är viktigt att prata om. Globalt sett, hur ser det ut med vår decoupling då? Det går inte alls bra. Här är alltså naturresurser. Det är metaller här uppe. Det blåa. Och det gråa här är fossila bränslen. Det orangea är sand och grus och sånt. Andra mineraler alltså. Och så har biomassa. Allting ökar. Hela tiden. Det var en liten avmattning just precis här. Vad hände här då? Ja, finanskris. Så just det var en liten avmattning. Annars är det tyvärr så att BNP ökar och det ökar också materialanvändningen. Och därmed ekosystemanvändningen och naturresursexploateringen. Några bilder till, jag vill ändå visa här, tycker jag är intressanta med hur Sverige och andra länder rapporterar till FN på det utsläpp. Ni kan säga här kanske att det rapporterar 42 miljarder ton. Det är på 10 miljoner människor, så blir det 4,2 ton per person i Sverige. 4,2 ton per person. Det är det som rapporterar. Det är ganska lite egentligen, framförallt om vi jämför med det här, med 10 ton. Så att undvika förvirring här, för det här är så konsumtionsbaserat, det handlar om vår livsstil det här. Men det här, 4,2 ton, förlåt, det här är också växthusgaser. Det här är 4,2 ton koldioxid. Om man lägger till metangas, lustgas och andra saker så det är 5,3 ton koldioxid per person. Det är så hälften så mycket, ungefär som 10 ton konsumtionsrelaterade. Och det här är alltså de territoriella utsläppen, det är det vi producerar. Och det här är det som svenska regeringen och svenska staten har en sorts myndighet över. Det är det som vi kan ändra på. Vi kan inte ändra på importen. Eller vi tror i alla fall inte att vi kan ändra på det. Det är mycket större ingrepp i frihandeln att göra en sån sak. Ja, vi ska sluta köpa kinesiska prylar. Va? Ja. Men det här kan vi då alltså påverka med hjälp av vår egen produktion i Sverige. Och det har kommit då ganska långt om man jämför med Kina. Jag blir alldeles häpen när jag upptäckte det som att Kina har större utsläpp per person av koldioxid än Sverige. Här ligger då Sverige på 4,2 ton per capita. Alltså 4. Alltså 4,2 ton per capita koldioxid utan lustgas och metan och sånt. Och här ligger Kina på 6,5 ton. Det är för att Kina har som exempellös industrialisering.
De är så här, fortfarande kommunister och har en planekonomisk modell. Du ska producera så här mycket i vår provins. Jaha, men ska jag slå? Det ska vara ännu bättre i min provins. Men det ska jag slå. Så olika delstater vill ju konkurrera med varandra. Konkurrera om att ha så mycket produktion som möjligt. Alltså fortfarande fint. Med femårsplaner. Och mycket produktion. Här är världsgenomsnittet. Det ligger på 4,9 ton koldioxid. Och det är också större än Sveriges genomsnitt per capita. Så svenskarna har alltså lägre genomsnittligt utsläpp. Om man räknar det som produceras i Sverige och bara koldioxid utan metan och annat. Det är ganska intressant. Så vi är inte sämre än andra. Rättare sagt, andra är lika dåliga som vi. Det som vi skiljer ut oss på mycket i Sverige är att det har så himla stor export och import. Och det gör att våra konsumtionsrelaterade utsläpp är mycket, mycket, mycket högre. Det tillhör vi de värsta i världen. Men här tillhör vi alltså under genomsnitt. Och det är därför som en del människor säger så, oh Sweden, oh you are fantastic, you are sustainable. Ursäkta? Alltså det säger många människor. Många människor tror att Sverige är så ledande och att det är jättebra. Ja, så vi har en del fördelar. Vi har vattenkraft och kärnkraft som då inte släpper ut koldioxid. Och tack vare det har vi nästan ingen alls fossil energi. Så vi har en del fördelar. Men att säga att Sverige är hållbart, det är tyvärr långt från sanningen. Men det sägs ofta, och det beror på de här siffrorna, liksom, att man ser bara på territoriella utsläpp. Tyvärr ser det ut så här när man ska prata om hållbarhet med två dimensioner. Här har vi utsläppen i form av ekologiska fotavtryck. Att det är mycket koldioxid och mycket andra konsumtion. Så om man hög konsumtion befinner man sig högt upp här. Och det gör alla i-länder i stort sett. Om man har hög mänsklig välfärd enligt UN Human Development Index som mäter konsumtion, eller BNP per capita, förväntad livslängd och läskunnighet. Om man index här, då vill alla länder vara minst här uppe på 0,8. Så här är det som är hållbart. Den här lilla hörnan är hållbar. Den var högt ODI, alltså hög välfärd, och lågt fototryck. Inget land befinner sig här. De som ligger närmast här, jag tror det är Kuba och Nicaragua och sånt. Och det beror inte på att de för en fantastisk hållbar politik. Men de har blivit bojkottade och de har fått oljesanktioner och sånt. Varken Sovjet eller Ryssland efter det nu, eller USA vill sälja olja till dem. Så de har inte lyckats öka sin fototryck så mycket. Och så har vi ganska bra utbildning och ingen alla läskunniga som ligger ganska högt upp här men har inte lyckats nå så upp dit. Men standardmodellen i världen fortfarande ska öka vår konsumtion och sånt, så vi ska lägga upp här. Och det ironiska här är att när man gör en sån lista på vilka länder är mest hållbara enligt FNs 17 hållbarhetsmål, så kommer Sverige som nummer ett. Och det är så himla bra, vi har ju så låga koldioxidutsläpp, eller hur? Och det är mycket sjöar, mycket friskt vatten och frisk luft. Och vi har innovativa, hög utbildningsnivå, mycket forskning och hög livslängd och så vidare. Så vi hamnar på etta här, så kommer då Danmark som tvåa och så vidare, Norge trea. Men alla är way, alltså långt borta från hållbarhetsgränsen. Det är alltså konsumtionsrelaterade utsläpp och konsumtionstryck på andra saker. Det är vårt fotavtryck som mäter här. Så vi är inte hållbara i Sverige. Men det är, tyvärr är det på hela vår utvecklingsmodell är lite felaktigt, men fortfarande ställer så mycket konsumtion. Så jag säger att dagens BNP-fixering är ett klimathot. Ett exempel här är vår nya klimatlag. Som vi ska vara stolta över i Sverige. Men samtidigt ska vi vara kritiska och säga att den säger faktiskt så här. Riksdagen beslutade att klimatpolitiken ska bedrivas så att minskade utsläpp av växthusgaser förenas med BNP-tillväxt. Alltså ekonomisk tillväxt. Jaha. Så om vi har en klimatpolitik som säger nu ska vi kanske stänga, vi ska inte bygga någon premraffinaderi. Vi kanske inte ska bygga någon länk i Stockholm här heller, liksom förbifart. Då blir det väldigt mycket mindre tillväxt. Jämfört med att vi bygger raffinaderi, vi bygger förbifart i Stockholm. Så om vi säger nej till detta så säger vi nej till tillväxt. Och då politikerna har sagt så, men vi har ju sagt att vi ska inte bedriva klimatpolitiken så att tillväxten minskar. Så politikerna har bundit, ska man säga, sina armar
de har tagit bort möjligheterna själva. Man tänker sig att en kostnadseffektiv omställning till fossilfritt hållbart samhälle inte kan göras så snabbt som det behövs utan att BNP minskar. Ska vi då säga nej till en omställning? Är det konsekvensen av riksdagsbeslutet? Det säger jag till klimatlagen, men bara om det kan förenas med tillväxt, inte annars. Betyder det att det är viktigare att öka BNP än att rädda oss från en klimatkatastrof? Jag tycker det är en ganska bra fråga. Ställ den till dina vänner som jobbar som är ekonomer eller som jobbar med politik. För det här är Sveriges klimatlag. Det är bra att rädda klimatet, men det får inte gå ut över tillväxten. Då, där går gränsen. Och det intressanta är att BNP är ju inte ett bra mått på välfärd och välbefinnande. Det är vi överens om. Vi behöver ett bra mått på hållbar välfärd. Och vi har det här ISED, eller Genuine Progress Indicator, som ett mått. Det finns fler mått. Det finns ett land nu, ett i-land, Nya Zeeland. Känner ni till Jacinda Ardern? Alltså hon är ju helt fantastisk. Kolla in henne på YouTube. Hon säger saker som tänker, wow, hon talar klarspråk. Hon talar som bäst man begriper. Och hon säger jättevettiga saker. Så nu skulle man i Nya Zeeland ha en klimatlag också. Och de har gjort mer för klimatet än vad de på 2 års tid har de någonsin gjort tidigare. Och de har istället för BNP så har de en sorts ett konsumtionsmått. Som är en sorts BNP-mått. Och ett socialt mått som de mäter. Och ett naturkapitalsmått. De har 3 mått nu som ska informera regeringen. Och alla 3 är viktiga. Ja, rekyleffekterna som är en grej som man måste också fundera på, som är väldigt, väldigt viktigt när man pratar om strategier för hur man ska göra när man ska ställa om Sverige till hållbarhet och så vidare. Det här är Jevons. Han kom på det här för 100 år sedan, eller 150 år sedan. Jevons paradox. Det är teknisk innovation i energi framförallt. Vi framställer energi och sådana saker. Det ger alltså ökad energieffektivitet och lägre utsläpp. Men det i sin tur gör att priserna går ner. När vi tillverkar energi smartare, när vi kan använda, kan göra stål och papper med mindre energianvändning. Då minskar priset på stål och papper också. Och då köper vi mer av de här sakerna. Så det går åt mycket energianvändning för att göra sakerna. Och så minskar energieffektivisering och leder till att priserna minskar. Och det ökar ju konsumtionen och ökar utsläpp. Det är en paradox det här. Och då frågar jag så här, hur kan vi stoppa den här paradoxen? Hur kan vi liksom hindra? Kan vi hindra den här kuleffekten? Något förslag? Hur ska vi hindra det här att det blir billigare med energin samtidigt som är mer energi? Hur kan vi hindra det? Skatter, ja. Vi klickar på skatter här. Jag har inte gått igenom det här ordet PIGO, men det finns en engelsman som heter PIGO som skrev en uppsats för 100 år sedan. Exakt. 100 år sedan. Det kallas för en pigoviansk skatt. Det är alltså en miljöskatt som man lägger på som motsvarar hur naturen drabbas. Den motsvarar den externa kostnaden för naturen och framtida generationer. Den illusionen har en perfekt pigoviansk skatt. Det finns inte riktigt. Men vi har i Sverige en ganska schysst koldioxidskatt och energiskatt. Där vi försöker hindra det här Jevons paradox, alltså betydeffekten. Det är halvbra, det går väl så där, men det är faktiskt lite jobbigt att se att den skatten i Sverige, om vi kollar på det här, så har den inte direkt ökat. Det är framförallt, det är nästan 100 miljarder kronor varje år. 77 miljarder kronor energi och koldioxidskatt. Det är 5 skatter här. I procent av BNP så har det sjunkit från 3% här till 2,2%. Så det har faktiskt sjunkit som andel av BNP, vilket är jättepinsamt. Och som del av totala skatter har det sjunkit från 6,4%
till 5,1%. Så vi snackar så mycket om skatteväxling och vi har faktiskt gjort jättelite den senaste, vad är det? De senaste 25 åren. Det här är skandal tycker jag. Och det är likadant till EU. Det har sjunkit från 7% ungefär till 6,1%. Och det har sjunkit här från 2,5 någonting till 2,4. Ja, så här ligger då. Så här ligger Sverige ungefär lite lägre ner. Och här ligger Sverige också lite ungefär på samma nivå. Så vi är inte bättre än resten av EU. Då ser vi väldigt dåliga. Hela EU är dåliga. Och EU är den aktören som pratar mest om skatteväxling i hela världen. Och vi gör ingenting. Det beror på att ni inte vet om detta. Och nu vet ni om det. Så nu har ni ansvar. Att hjälpa oss miljöekonomer och ekologiska ekonomer att prata om de här sakerna. För det skatter är ingen sexig fråga längre i politiken. Ingen pratar om skatter. Om du skattar så ska man sänka skatterna. Det är bra. Jaha, ursäkta, vi funderar på skatter lite djupare tror jag. Det finns en vetenskaplig syntes för det här, det kallas för The Economics av Ecosystems and Biodiversity. Och så finns det en politisk rapport som heter Green Economy, Towards Green Economy, av FNs miljöprogram. Och så några år på nacken, ganska intressanta program. Det här är ganska intressant, man läser det som att det är Green economy results in improved human well-being and social equity while significantly reducing environmental risks and ecological scarcities. So it's low carbon, så det är då en sorts miljömål, resource efficient ekonomi and social inclusive. Och det är så fint och vackert överallt. And sometimes it's called sustainable growth. Så det här är ett recept för hållbar tillväxt. Och jag säger att det är fel, för det är liksom det. Det finns bra element här också. Och bioekonomi är ett annat begrepp som är ganska relaterat till de här sakerna. Cirkulär ekonomi också. Och allting här handlar om att få en mer effektiv produktionsapparat. Och det vill vi alla. Man ska ta bort subventionen till fossila bränslen. Man ska lägga på skatter. Det är grunden i grön ekonomi. Lägg på skatter och ta bort subventioner. Ja. Det är väl ganska bra. Nu ska vi se här, vad finns för strategier här? Vi går nu till hur man pratar om hållbarhet och BNP-tillväxt. Den första strategin, som är den mest konventionella, pratar om business as usual, alltså dagens system. Det behövs inga större regleringar. Vi kan fokusera på innovation, teknisk utveckling. Och då får vi decoupling och hållbar tillväxt. Så BNP ökar. Och utsläppen minskar. Och det tror jag fortfarande är den vanligaste dominerande tron. Eller den mentala bilden som de flesta fortfarande har. De som förstår grön ekonomi har läst kanske FNs system och känner till Sustainable Development Goals. Som har visat förut med 17 hållbarhetsmålen. Kanske tänker lite mer framåt och man måste lösa de här sakerna. De säger så här, grön ekonomi, vi ska ha skatteväxling. Till mer skatt på mer skatt på miljöförstöring och mindre skatt på arbete. Och vi ska ha andra regleringar. Och det är det här som ger incitament för teknisk utveckling. Det sker inte spontant. Så de första här tror att det sker spontant teknisk utveckling. Och det gör det inte riktigt. Vi har teknisk utveckling som gör att vi ska billigare hämta olja från marken. Det är mycket teknisk utveckling idag. Så den styrs av andra saker än miljö, kan man säga. Men om vi har en grön ekonomi. Då kommer teknisk utveckling styras mer av miljöfrågor eftersom det blir dyrt på utsläpp och billigare än arbete. Så det här är mycket, mycket bättre än den första. Men man tror fortfarande på hållbar tillväxt som målet. Och decoupling. Ja, decoupling är skuld. Och det här hamnar kanske, ja, jag ska säga 90% av svenska regeringen och svenska riksdagen hamnar här, tror jag. I ettan och tvåan. Och tvåan tycker att de är mycket, mycket bättre än ettan. Ettan, de förstår ingenting. Men visst, det är skillnad på ettan och tvåan, men de tror fortfarande på samma sorts mål, hållbar tillväxt. Trean här är lite mer tveksam och säger att ja, det vi behöver är en transformation. Vi ska fokusera på hållbarhetstransformationer. Det vill säga investera i hållbar infrastruktur och avinvestera i
den fossila sektorn. Det innebär att en del saker ska växa, men andra saker måste minska, krympa. Vi ska inte bygga upp Arlanda. Tvärtom ska vi krympa flygplatsernas infrastruktur. Vi ska inte bygga någon sorts förbifart Stockholm, det kanske är för sent. Jag har sagt det 10 år, så jag har försökt stoppa det, men det har inte gått än så länge. Men det är ett jättedumt projekt. Och så massa pengar och låser fast oss vid bilism, när vi istället behöver mer spårtrafik. Och vi ska inte bygga massa andra konstiga gasledningar som är beroende av andra länder och så vidare. Så vi måste krympa samtidigt som vi växer. Och vad som är nettoeffekten här, det är inte så himla noga. Det viktiga är att det som är dåligt krymper kraftigt. Och det som är bra stiger kraftigt. För vi måste ändå ha en sorts energi, vi måste ändå ha bostäder, vi måste ha mat. Så det som är hållbar mat och hållbara transporter, det måste växa för att kunna ersätta det som är dåligt. Det som sker idag tyvärr är att det som växer som är hållbart, det bara läggs på det som är hållbart. Så det krymper inte tillräckligt fort. Det är det jag visar på den här bilden med naturresurserna, de har fortsatt öka. Fast de har återvinning och sådana saker och recycling och resurs, allting sånt här. Så bara det ökar liksom. Och sen har vi det fjärde som är det mest radikala som säger nej, det ska faktiskt ha nedväxt, degrowth. Jag håller med om den tredje. De håller med om den tredje om att hållbarhetsnivåer måste växa. Men den fossila sektorn behöver krympa ännu fortare. Och även under omställningsfasen så måste man sjunka. Även om vi bygger vindkraftverk och räls så måste den totala mängden järn som vi använder minska. Ja, hur ska vi göra det? Men vi inte mycket stål av vindkraftverk och räls. Ja, men ta med allt andra då. Alla bilfabriker som tänker bygga, strunt inte dem. Jaha. Och alla hus, bygg en trä istället. Okej, okay. Det är en stor utmaning hur vi ska kunna ta ner på stålet och sådana saker. Och när BNP minskar så behövs andra sätt att organisera arbetsmarknaden. Annars får vi arbetslöshet. Det funkar inte i Europa. Det blir social oro och massa högerfascism och sånt. Har vi sett. Det funkar inte riktigt med... Ja. Kanske om man tänker lite rent. Sverige har ungefär $50,000 i BNP per capita. Och vi antar att 40 är hållbart och 10 är hållbart. För det mesta blir det hållbart idag. Så allting bygger på massa fossila utsläpp i hela ekonomin. Så innebär en transformation för oss att det här minskar jättemycket ner dit. Och det här ökar jättemycket. Hur nettoeffekten är, om de här är större än dem, spelar ingen större roll. Om man fokuserar på transformation. Hur är det? Är det här större än dem? Eller är de mindre? Ja, de är lite mindre just nu, jag gör lite det så. Så här är nedväxt. Men egentligen så är det inte viktigast om det här faktiskt ökar lite mera. Det är en hållbar sektor. Om vi får kanske 1% BNP-ökning, så vart. Det viktiga är att det är en snabb nedgång detta och en snabb växt detta. Och det pratar vi inte om tillräckligt mycket. Vi pratar om BNP, en sorts aggregerad sak som där både det här och det här ingår i BNP. Men det är jätteskillnad. Så måste vara mycket tydligare med att det ska både bromsa och gasa. Och nettoeffekten, ja, det kanske ska vara plus minus noll eller kanske lite mindre om man är för nedväxt. Så tycker jag att nedväxt är det mest realistiska som vi behöver, ja, då är det helt enkelt den här ska jag sträva efter. Och då blir det lite mindre pengar i ekonomin. Då måste fundera på hur ska det fördelas. Arbete, basinkomst eller minskad arbetstid. Hur ska vi göra liksom? Många spännande frågor. Men Bangladesh, de har 4,2 000, och det kanske är så här idag. Och det måste kanske lite ökning även om det är som hållbart. Då måste det kanske öka sitt utrymme lite annan. Vi kan inte utvecklas och bygga en massa infrastruktur utan stål, så måste kanske få lite mer utsläpp och sånt. Men framförallt ska de växa i det hållbara. Så det här är en transformation för Bangladesh och därför Sverige. Till slut vill jag säga att det här är en stor debatt. Jag har varit ganska engagerad i 10 års tid för detta. Här var en debatt med Mattias Goldman, eller mot, Mattias Goldman på Fores. Där vi sa att vi är inte mot tillväxt. Det kan mycket väl vara lite tillväxt ibland. Men det är viktigt om det sker inom ramen för en transformation. Man måste i alla fall släppa tillväxt.
Vi ska alltså överge det här begreppet hållbar tillväxt och säga att vi behöver en transformation, och om det nu blir tillfälligt tillväxt, det är sekundärt faktiskt. Eller så kanske man rätt med de här nedväxtpersonerna att det kanske måste ha pratat öppet att vi måste minska konsumtionen också. Och det rika. Och det kommer mer och mer rapporter från IPCC och andra att rika länder måste minska konsumtionen. Det funkar inte med dagens BNP-nivå. För att också ge plats till Bangladesh att öka sin konsumtion. Ja, sista bilden här är Johan Rockström. Intressant, för några månader sedan skrev han så här. Du vill vara tydlig. Detta är en pessimistisk krönika, han som är så optimistisk. Frågetecken kring två grundläggande utgångspunkter. Att vi kan stoppa den globala uppvärmningen. Och att det är möjligt att uppnå grön tillväxt. Som även Johan Rockström kommer till slutsatsen. Ja, slutsatsen här är att ekonomisk tillväxt i rika länder har ett svagt samband med ökad livskvalitet. Behöver en annan vision. Personalekonomi är viktigt, men dagens studenter får inte adekvat utbildning. Den globala eliten förstår problemen. Men sitter fast i ett drogliknande beroende till olja och BNP tillväxt. Och behöver ändra ekonomiska målen och regelverken. Och skatteväxling är en nödvändig del i en hållbarhetstransformation. Som de flesta är överens om. Men just do it. Och vi ska lyssna på forskarna som Greta brukar säga. Ja, tack så mycket.